Elisabeth, med nu i studion, vad är det för människor som begår sådana här brott? Ja, det de har gemensamt är att de är unga i 20-årsåldern, de är män. De flesta är smågangsters, tagna för andra brott från förorten. Flera har varit riktiga festprissar innan de plötsligt radikaliserats och anslutit sig till IS. Och eftersom om de sen återvänder till Europa där de är födda och uppvuxna för att begå sådana här dåd, så är de ju väldigt svåra att upptäcka, för de uppför sig som vem som helst. Mm. Uppgifter säger att belgarna visste att de var inblandade i Parisdåden och ungefär var de fanns. Varför greps de inte? Ja, att Abdeslam från Parisdådet har kunnat återvända till sitt hemkvarter och utan att upptäckas är ju riktigt pinsamt för den belgiska säkerhetspolisen. Och lika så att man inte lyckas spåra de här nätverken tidigare och inte fått tag på dem trots att man jagat dem i en vecka. Men Belgien är ju känt för att vara ett terroristnäste. Där har de ett nätverk, salafismen är stark och både polisen och myndigheterna är väldigt splittrade. Bara Bryssel har 19 borgmästerier och 6 polisdistrikt som är ganska självständiga och inte samarbetar. Så den ena handen vet inte vad den andra gör. Och man har inte alltid koll på vilka som bor där och man kan knappt driva in skatt för man vet inte vilka folk är. Nej. Och det här är en hemsk tanke. De var på rymmen misstänkta för inblandning i Parisdåden. Nu har vi en som är på rymmen misstänkt för dådet här i Bryssel igår. Blir det fler dåd nu? Ja, det kan man ju inte utesluta. Till att börja med så är det ju en gärningsman på flykt. Och han är förmodligen ganska desperat och har säkert tillgång till vapen. Och dessutom vet vi inte hur många fler det fanns i det här terrornätverket än. Eller om det finns fler grupper som har andra planer. Så att Belgien har behållit den högsta säkerhetsnivån, det tyder ju på att man tror att det kan finnas risk för fler attentat.